Jag står här för det meningen nu att jag ska tacka för den enastående utmärkelse som jag har fått. Men jag vet bara inte om jag har förtjänat den. Jag tycker inte det. Jo, om det bara gällde att tänka på och arbeta för barn runt om i världen, då skulle jag vara väl nära på klippt och skuren till det här, inte som någonting annat än att jag har en stor del av mitt liv har gått åt till att att försöka att förstå barn över hela världen, men jag tycker inte precis att jag har gjort det så väldigt bra så att jag förtjänar en sån här väldig utmärkelse. Men jag vet inte vad jag har gjort egentligen, inte så värst mycket tycker jag, men jag har i alla fall ändå, jag har fått en hel massa brev ifrån barn och vuxna som skriver, framförallt vuxna som skriver att mina böcker har givit dem tröst och hjälp när de har varit väldigt nere och förtvivlade. Det är skönt att höra. Jag står och tänker. Förtänker. Om man bara gällde att tänka hela tiden på vad man skulle kunna göra för alla barn som har det så svårt i världen, så vore det ju enkelt. Men det är inte det, och jag tycker det blir inte annat än gråt av det hela när man livet. Men jag har väl i alla fall kanske gjort någonting. Jag fick ett brev en gång. Nej, förresten ska jag berätta att jag var för flera år sedan, och det var just det här gamla riksdagshuset. Det var någon sammanslutning som var här och jag var med i den. Och då stod det plötsligt en kvinna bakom mig som jag aldrig har sett för. Och hon stack till mig en papperslapp. Sen försvann hon. Och sen läste jag vad det stod på lappen, och då var det först mat som man skulle köpa till lördagmiddag. Men sen när man skrivit tvärs över stod det så här: tack för att ni förgyllde en dyster barndom. Och det var ju ganska skönt att få ett sånt budskap. Och jag tänker det kanske är därför, för jag förstår egentligen inte varför jag har fått det här priset. Men det kanske är. Jag kanske har förgyllt 2, 3, 4, 5 stycken barn. Så att det är därför som jag har fått det här priset. Och det vill jag nu av hela mitt hjärta tacka för. Det är den finaste utmärkelse jag har fått, tror jag, och jag har ändå fått. En hela. Men i alla fall så är jag
som man kommer inte ihåg vad man egentligen vill säga. Jag vill i alla fall av hela mitt hjärta tacka för den här utmärkelsen. Och så får ni